Here come the mowers. The little red things are mowing. Friska tag snart. Det går ut direkt. Kan du fylla på vatten? Ja, så hämtar mamma och så hämtar tjejerna och så kommer vi ut där. Det spelar så lätt. Ja. Det var ju vatten. Ja. Like a bunch of busy little bees just took over.